Att inflationen suger, det är vi nog ganska överens om. Du får mindre för pengarna helt enkelt. Men en lite oförutsedd konsekvens av inflationen, det är att den gör välfärden sämre. Vi har ju pratat länge om det här fenomenet att många offentliga arbetsgivare, nästan alla skulle jag säga, räknar upp anslagen för lite jämfört med kostnadsökningarna varje år. Det betyder att man drar av någon procent kanske över tid varje år och det blir ganska mycket pengar. Och konsekvensen är att du som jobbar i välfärden får en sämre arbetsmiljö och får mer att göra på jobbet. Det här har ju pågått länge, men nu med en mycket högre inflation, det betyder att en mindre uppräkning får mycket större konsekvenser. Det blir helt enkelt risken att vi får mycket större besparingar för varje år. För skillnaden mellan 2 och 2,5% är mycket mindre än den mellan 10% inflation och en mycket lägre uppräkning. Och det här ser vi redan i massor av kommuner och regioner och myndigheter att man får helt enkelt större besparingar och nedskärningar. Så det måste vi hålla ögonen på. Och från statens och regeringens håll har man redan sagt att kommunerna kommer få mycket mindre pengar än vad de borde få om man skulle räkna upp med inflationen. Anledningen är att man vill att de ska effektivisera hårdare. Vi vet ju alla vad det betyder när man hör ordet effektiviseringar. Det kommer bli mer nedskärningar i välfärden.